har något att göra innan jag får fram. Jag loggar in på min dator och surfar runt. Jag kollar runt på YouTube men ser bara strunt. Känner mobilen vibrera, någon som söker mig. Vad har du på ditt hjärta? Var snäll och säg. Så vi drar ner till kiosken och käkar glass. Om ni vill hänga med oss så blir det första klass.